Nu är den äntligen här. Vår nya bläddringsbara digitala katalog med över 1000 nyheter hittar du nu på jula.se. Vad sägs om en fodrad jacka för bara 169 kronor? Eller ett entrétak för ytterdörren för otroliga 799? Och alla med Jula klubbkort får en klassisk stolplykta för 599 kronor. Välkommen till Jula. Allt för hemmafixare och proffs.